Nej, men hej på er. Idag sitter jag i Platina-lokalen och lyssnar på grannbandet när de repar. Ja, alltså, de heter inte grannbandet, men de repar i lokalen där borta. Där borta. Nu ser ni mitt finger. Ja, vad händer ikväll då? Ikväll ska vi till Ockerbo och lira lite trubadur. Jag sitter här och väntar på att Kalle Gustafsson ska dyka upp och vi ska åka upp till Ockerbo och lira. Det ska väl bli lite trevligt att komma till grannkommun och lira för en gångs skull. Det var ett tag sedan jag var i Ockerbo. Jag jobbar ju fortfarande vidare med kanalen Tips och Tricks på svenska som väl ska ha premiärvisning snart. Det ska bli intressant att lansera en helt ny kanal med helt nytt tema. Tipsar om lite webbtjänster, olika program. Vi ska väl ta och göra en genomgång på det här Cubase som jag använder när jag spelar in musik lite senare i den där kanalen. Men nu är alltså strax avresa mot Ockelbo och gig ikväll. Då var man hemma igen efter gig i Ockelbo. Gick ganska fort, vi var klara redan vid 10:30, konstigt nog. Vi brukar alltid vara klara före 1 i alla fall, men ja, den här gången var man hemma före 1. Klockan 11 då svängde vi in i Platina-lokalen, lastade av alla prylar och sen blev jag sittande där fram till klockan 12 när jag tog bussen hem. Trevlig liten spelning i Ockelbo. Trevligt slut också. Slutar oftast ganska trevligt alla våra gig med Platina, men den här gången då var det lite speciellt. Vi körde akustiskt och det brukar vi göra ganska sällan. Ja, inte i lokalen då. Där kör vi ju ganska ofta akustiskt och jag hoppas att vi ska få ihop några fler akustiska låtar till våran Platina-kanal någon av de närmaste dagarna här nästa vecka. Nu är det ju lördag när du ser det här. Idag har vi ganska lugnt med Platina så jag ska försöka åka ner till lokalen under eftermiddagen och kvällen och sätta mig och jobba med lite inspelningar till den här nya kanalen Tips och Tricks på svenska som dyker upp här ganska snart. Vad är det som händer mer då? Ja, vi ska väl försöka att dra igång lite nya inspelningar med Platina här i nästa vecka också. Jag har lite idéer på nya låtar, både eget och covers. Mer om det kommer i nästa vlogg. Tack för mig och god natt.